Jag gillar att se på när du kammar ditt hår. Du böjer dig fram så att jag får kyssa dig i nacken, himmelen för mig. Men vi ska väl ta det ifrån början kanske. Jag gillar att se på när du doppar dina tår, för att kolla temperaturen innan du i badet går. Att se dig bara naken, himmelen för mig. Jag gillar att se på när du löder får över hela kroppen när du tvättar ditt hår. När du kliver upp i badet, det är himmelen för mig. Sen trippar jag efter när du går nybadad runt i lägenheten vår. Bara en handduk runt huvudet som en turban, det är himmelen för mig. Dubbelt skön sen när du står framför spegeln och hårtorken går. Med handduken som kjol, det är himmelen för mig. Sen så kommer det som är det bästa med alltsammans. Jag gillar att se på när du kammar ditt hår. Du böjer dig fram så att jag får kyssa dig i nacken, himmelen för mig. Kyssa dig i nacken, det är himmelen för mig. Kyssa dig i nacken, det är himmelen för mig. Vilken kärlekssång! Vem sjunger du den till? Till min inspiration, kallar jag henne. Du har blivit officiell sambo på gamla dagar. Ja, då. Gossig som du är. Vad beror det på? En solist som du. Ja, det där är ju... Alla har ju en känsla av en längtan till någon slags lugn, och slags centrum. Mm. Och det har jag, tycker jag, alltid haft. Men det ska ju kännas så då också. Mm. Och nu känns det så. Och sen har du blivit med studio också. Det är nästan som man väntar sig att det växer rötter ur fötterna på dig snart här. Du har blivit mycket stabil herre. Ja, nej, men det är någon slags lugn som jag känner i mitt, som gör att jag vågar ta det steget. Och att jag håller på, det blir någon slags team som håller på att byggas upp. Ljudtekniker och, som heter Uffe Börjesson, och en blåsarrangör som heter Dick Karlsson, och en snickare som heter Björn, och en ljustekniker som heter Mats. Och det är liksom att nu börjar vi bli ett gäng så här. Jaha. Och vi får väl se vad det blir av det. Är du en bra arbetsledare då? Det får du fråga dem om. Jag tycker det. Jag tycker det går jättebra. Men du är envis och du vet hur du vill och du ställer krav och villkor och sådär. Vet du inte att svenskar ska anpassa sig och buga och bocka djupt och göra som andra säger? Jo, de är så jätteduktiga på det. Du håller dem kort alltså? Ja, nej, men vi är överens om vart vi ska, så att det går bra. Jo, det där som du säger, det känner man ju... Det har jag alltid känt, men... Om man är känslig för vad som pågår och ser att de som är med, upplever jag i alla fall, blommar ut och får utveckla sina sidor, då känns det ju meningsfullt att vara med där. Och jag tycker om att vara initiativtagare och motor i det jag gör. Mm. Så har det alltid varit. Och det, så kommer nog att känna jag. Och nu flänger du runt över landet och underhåller massorna. Ja. Flänger och flänger. Jag vet inte, vi är på en konsertturné. Så nu är det Malmö på lördag. Det är en konsert i Skåne och sen är det konserthuset där. Och det ska bli spännande att se hur det går. Med den här lilla orkestern då, som är ny för nu alltså. Och du har blivit med trio också, ja? Ja, just precis. Väldigt vad du drar på och dig. Och till och med stråkkvartett blir det där. Oj, och, var ska detta sluta? Ja, vi får se som ett år, får vi se. Har du några sådana stora visioner och grejer på gång? Ja, jag har lite planer här på... Hemliga? På något...
Nej, jag kan ju inte prata om det, de har inte riktigt tagit form ännu, men vi jag har en någon slags musikalisk feeling för det här, att just idag är det så spännande också. Det finns inga kategorier liksom längre. Man är inte intresserad av, i alla fall bortsett från vissa recensenter, att kategorisera musiken. Mm. Utan det är som att musik kommer från samma håll. Frågan är bara varifrån, men den kommer ändå från samma håll. Antingen det är... Så att det där vill jag... Det känner jag att jag har hållit på med egentligen alltid. Jag har gjort så mycket olika typer av sånger. Så att det kommer nog komma fram med den här orkesterns samspel med dem. Så är du på väg med någonting där. Du tycker om att dirigera folk, du tycker om, du vill bli skulptör, liksom forma till oss allihopa. Hur skulle det se ut om världen bestod, eller Sverige åtminstone bestod av 8 miljoner robotar, tror du? Nej, det skulle ju inte bli så bra. Varför inte då? Nej, var och en ska bidra med sin vilja, så blir det en bra ensemble. Mm. Vad är det som är viktigast för dig just nu då? Att komma ihåg texten och ackorden på låten jag snart ska spela. Men du ser väldigt solbränd ut i alla fall. Tycker du det? Ja, vad gör du på? Det måste vara belysning här. Detsamma. Okej, tack. Hjälp! Soul, blir det aldrig kallt för mig. Oh, min själ, jag kan känna att du givit mig solbränna. Wow! Längst in bak min hemligaste dörr. Mörkret har försvunnit. Hey, fast du fick inte först har bränt mig. Men det gick ju inte och håller utanför min dörr. Oh, soul woman, i ditt solsken vill jag gå. Värmen från din soul som har förmågan att nå. Min själ, jag kan känna att du givit mig solbränna, solbränna, ba-ba-ba, solbränna. Längst in i mitt hemligaste rum. Woohoo! Mjum, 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 mjum. Hey, jag stängde till först för att bli till. Men nu vill jag hjälpa till att hålla lågan till. Oh, yeah. Och fixa lite. Yeah. Och mixa lite soul music. För både du och den är så god. Och den gör mig så rusig och busig. Doodlebip, doodlebom, bombe. Doodlebip, doodlebip, bombe, yeah. All right. Okay. Soul runner, soul runner, ba-do-bop, soul runner. Yeah. Det gick bra, Robert. Ja. Grattis. Gjorde du det? Ja, tack. Inte den där ord tappade bort. Hur känns det här?